Hej hej! Gud vad det där lät konstigt. Nej men förlåt. Omtagning. Hej hej! Jag satt precis och kollade på tv. Ja. Det är därför kanske hör lite att det låter. Family Guy. Så bara fick jag sån typ ryck. Jag bara... Jag måste göra en video. Nej men typ jag bara liksom... Och sen så tänkte jag ju... jag kan göra den här reviewen på mina nya Lime Crime. Velveteens. För er som inte vet vad alla Lime Crime är, så är det ett typ sminkbolag. Med smink i alla fall. Och ända sedan de har börjat sälja de här Velveteens så har jag bara velat ha dem så... Jag har cravat dem så jävla hårt. Okej, jag måste tänka den här tvn, förlåt men alltså. Ja. Det här är en sån då, liquid to matte läppstift. Det är inget läppglans. Det är alltså ett läppstift som man sätter på. Och sen efter kanske en till två, jag vet inte hur länge exakt, men inom viss tid så ska den då vara helt matt. En dag så bara gjorde jag det. Så köpte jag dem. Förpackningen ser ut, alltså nu suger mitt ljus här, men ja, det är faktiskt lort ut. Så här ser den ut, när jag fick den här steg, jag bara, här. Ja, ser ut som vilka låda som helst. Och sen så liksom öppnar den och så. Oh my god. Så ser den ut i alla fall. Och jag köpte två stycken. Så här ser förpackningen ut. Så ser den ut. Och jag köpte i färgen Riot. Den ser ut typ så här. Och i Cashmere. Ser ut så här. Jättesnygga förpackningar tycker jag. Eller vitt. Oj, shit. Så är det dum i huvudet. Jag kanske ska fokusera på mig också. Så, hej. Nu tänkte jag visa hur de ser ut liksom. Då ser de ut så här när man tar ut dem ur förpackningen då. Då. Snygga som fan. De har sån här rosa. Så här såna rosor har de här runt. Och så ser färgen ut så här. Det är då Cashmere. Inte för att ni kan se därifrån men ja. Riot. Det här är då en lite mer så här. Jag vet inte, typ. Typ röd. Rosa. Beige. Stuff. Nej men och Cashmere är. De kallar det greyish. I alla fall, de säger då att det är lite blandning mellan grå och beige. Jag menar, jag tyckte det var skitgod, så jag bara, let's buy it. De kostar $20 styck plus $10 shipping. Inte varje utan helt. Så det kostar alltså $50 in total. Då ska jag veta, så nu måste jag räkna här. 8 kronor. 0, jag tror det. Så är det 400. I alla fall. Och då tänkte jag då swatcha de här först, min hand. Och se lite hur lång tid det tar för dem att bli från liquid to matte. Då börjar vi med det. Det här är då Cashmere jag börjar med. Vänta, nu måste jag timern här redo. Okej, jag tar upp timer. Tid tagar ur. Okej, nu tar jag då på den här. Som ni ser, då ser den ut så här. Ser så den ut, lite snyggt. Starta. Ja, så färgen ut ungefär. Så. Skitsnygg tycker jag. Ja. Yeah. I'll be back when it's dry. Så nu har jag stannat timern. Och det nu ser ut ungefär sådär. Och det tog ungefär 1 minut och 20 sekunder ungefär. Men jag tror också att det tar lite mindre tid på läpparna. För att det är inte samma typ hud. I don't know. Nu tänkte jag då swatcha Riot. Wow. Så ser den ut. Så den är nästan lite röd. Jag blev faktiskt ganska överraskad. För jag trodde inte den skulle vara riktigt så röd. Av vad jag har sett på Instagram och andra som har provat den. Så jag trodde inte den skulle vara så röd faktiskt. Inte för att det stör mig något. Men jag bara tänkte bara. Oj. Jag tänkte faktiskt också swatcha dem på mina läppar. Nu märkte jag att jag var lite ur fokus här. Men ja, så. Så ser den ut på. Yeah. Jag tycker att den är skitsnygg verkligen faktiskt. Tycker att det ser snyggt ut. Den är riktigt pigmenterad alltså. Du behöver inte alls, man behöver liksom inte alls mycket för att kunna täcka hela läpparna. Om man ser redan nu att den börjar bli helt matt på mina läppar.
En sak som är lite, den stör inte mig alls, men man vänjer sig, men den här borsten är kanske lite svår med sådana, jag förstår med sådana här lite ljusare färger, men om man har en av de mörkaste, till exempel om man har svart, jag menar, det är nog väldigt svårt att få sådana skarpa linjer med en sån, ja, träning I guess. Men i alla fall, nu är det absolut matt. Alltså jag kan inte. De säger ju på hemsidan och på deras Instagram att man ska kunna äta och dricka och sånt. Så jag tänkte göra ett litet test på det också sen. Nu tror jag att det har torkat. Så nu ska jag prova det kisstest. Ja, det är som du säger, ingenting kommer av här. Det stannar verkligen faktiskt kvar. Okej, vänta. Nu får jag faktiskt hämta något att dricka. Hello, I'm back. Det är inte så mycket vatten i den. Ja, i alla fall ska jag prova att dricka den här. Ja. Ingen större skillnad på det. Det är fortfarande kvar. Ingenting åkt av. Så, nu tänker jag ta av det här och prova Riot. Så nu ska vi kolla hur enkelt det här är att ta av. Och jag använder då L300s 3-in-1 Micular Cleansing Water. Intensive Moisture Makeup Remover. Jag älskar denna. Så rekommenderar den. Kostar typ 40 spänn på apoteket, så jag bara tog chansen. Det går faktiskt av ganska lätt med en sån här, va? Så du måste inte liksom gnugga av det. Jag älskar den här produkten. Jag hatar att ha sån här på läpparna, för det smakar så jävla äckligt. Jag behöver vatten. Bä! Och de luktar så himla fräscht. Jag älskar. De luktar så jävla gott. De luktar så jävla gott. Nu ska jag prova Riot. Ja. Så här ser den ut. Som jag sa innan, den är väldigt mer röd än vad jag trodde. Förlåt mig, jag är lite förkyld, därför jag bara som jävla gris. Nej, men jag älskar de här. They're my babies. Ja, jag skulle faktiskt rekommendera de här riktigt mycket. Så ja, det var allt för idag, I guess. Om ni vill veta var jag köpte den här tröjan, så länkar jag det i beskrivningen. Hatten är från Forever 21. Kjolen är från Big Book. Min kamera på dö. Ja, så vi ses i nästa video och ha det så bra. Glöm inte att gilla videon. Och prenumerera gärna. Så ses vi nästa gång.